hittat mannen med rätt kemi. Har hittat mannen med bra fysik. Han är en riktig karl som man vill ha. Trygg familjefar som kan plocka ur en diskmaskin och kan byta olja på min bil. Han är en riktig karl som man vill ha. En trygg familjefar. Ändå i min fantasi finns en annan i mitt liv. Jag överlever.